jag spänna mig. Det var ett litet gränsskott. Ja, fy fan. Det var bara jag öppnade jävla huvudet. Det hängde stiftet. Det kom ju med på film. Ja, Bosse, vad har hänt här då? Vi har satt i nya stift på en cylinder. Ja, och fixat fördelaren. Hans-Erik, ja. Nu är det inte vinprovning idag. Nej. Utan nu har jag helt annat. Ja. Är det samma sak? Nej. Galopperar hästarna i mun? Eller i stallet? Ja, det smakade inte riktigt bra. Det visade sig att den bara gick på 5 av 6 möjliga. Så. Ja. Vem är det som har missat? Ja, du. Det är väl många led. Det är lite risiga delar. Är det någon du vill skälla på så här? Nej, det är det inte. Det ska vara ägaren själv då, som inte har kollen. Och Perkan? Han har koll, han Perkan hörde. Perkan är som publik här och nu har han rena händer. Vet du. Det är det. Ja, men Perkan du hörde vad det var. Men du vet ju, du sitter ju som gisslan här. Får inte du göra det funka, vet du? Då är det ditt fel. Nu är det mitt fel, ja. Ja. Och han tagit riskposition. Det är lugnt. Det kommer bli skit. Det är liksom att känna. Det är ett kall det här med Porsche, vet du, så att man måste se till att de fungerar. Du hörde att det gick dåligt, att bilen gick dåligt, och så var du tvungen att hoppa in och göra en insats. Du kunde inte låta en sån här bil få låta illa. Nej. Måste jag ju snapsa den, annars blir det ingenting. Ja. Verkar, nu hänger det på dig här. Nu har vi allting på film här. Fan, det är det. Och då har du slutat rynka. Mm. Ja.